Välkomna, jag heter Svante. Vad heter du? Pelle. Och du? Morris. Okay, och jag heter Petra. Och du ligger den där. Idag, här är dagen att det här glad alla semlans dag. Ja. Ha den äran på fritisdagen. Idag ska vi, vad heter den här semlan? Den heter vaniljbullesemla. Vaniljbumsemla. Ja. Ska jag lägga på lite, vad har vi här? Vi har en munk. Bara de vuxna får använda sådana där knivar. Ja. Så det är vi som bara hjälper till. Vaniljmunk har vi. Ja. Och så har vi lite vaniljkram. Okay. Och så sätter vi på lite mandelmassa. Ser ni det här? Det här är en del av en semla. Ja. Och det här är nu måste ni skärpa er om ni ska vara med i videon här, Pelle. Ska jag vara med inte? Skärpa er. Nu får vi lyssna på mannen. Nej, det är du som berättar. Nu sätter du på mandelmassa. Alltså, det här är mandelmassa. Först vi sätter på. Sen sätter vi väl på grädde. Yes. Sen sätter vi på locket. Yes. Och sen provsmakar vi. Ja. Okay. Sen provsmakar vi samtidigt, eller hur? Ja. Okej, okay, nu har vi här. Sätt på mandelmassan på alla bullar, ser ni? Ja. Är ni med, killar? Ja. Bra. Bra. Bra, nu kör vi då. Nu kommer ja, men då kör vi då. Nu kommer grädden här då. Är ni beredda? Ska jag göra uppifrån så? Vad tror ni? Ja. Det blir bra det, tror jag. Ser den bra ut? Ja, så ser jag. Ska du lägga på locken då, Svante? Då sätter jag på den här. Mm. Skottet. Skottet. Mm. Gud, vad härligt. Okej. Okay. Ska ni prova den här nu då? Ja, jag tar den här. Och så får Pelle den. Och då ska vi provsmaka samtidigt. 1, 2, 3. Vad var det? Jag tänkte på min fot. Nej, jag ska äta foten. Mm, vänta. Den är god. Hur var den? Jag tyckte den här var god. Det smakade ju bulle och semla. Jag tyckte den var god, men det var ingen semla. Det smakade mest som en donut. Ja, en liten donut. Jag tycker det smakar både och. Det är en donutsemla. Vi har uppfunnit en ny semla, Svante. Som inte I Just Wanna Be Cool hade uppfunnit. Agnes, sluta. Jag tyckte den här var god, men idag har vi gjort sån här semla. Det är en vaniljmunk som vi har skurit i. Och så har vi satt mandelmassa och sen grädde, eller hur? Den verkar gå ner. Vad härligt, då kan vi ju fira semeldagen på riktigt. Kan vi prova att baka i riktigt? Jag tyckte den här var god. Vad tyckte du, Mila? Det var bra. Vad tyckte du, Morris? Ja. Jag tyckte den var god, men det var ingen semla. Jo. Det var en semla, men en munksemla. En munksemla. Nej, en semmelmunk. Nej, jag... Nej, Agnes verkar suga, men hon får inte äta det. Ska vi säga tack för den här videon då? Kul att ni tittade. Vänta. Ja. Vi kan sätta oss på såna här. Okej, alla är med. Alla måste vara med. Okej, jag måste ta en med killarna. Är ni med en kris, eller? Ja. Då säger vi tack så mycket för att ni tittade på den här videon. 1, 2, 3. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni tittade, det var kul. Hejdå!